Prinsessan Madeleine och Chris O'Neill har bott utomlands tillsammans i många år nu. Men i mars förra året bekräftade hovet att prinsessan Madeleine och Chris O'Neill återigen skulle flytta denna gång hem till Sverige. Snart visade det sig dock att det satt käppar i hjulet och att flytten som var planerad att ske i slutet av sommaren fått skjutas upp. En av anledningarna till beslutet tros vara att Chris helt enkelt inte känner sig helt redo att lämna allt i USA för ett liv i Sverige. Men att Madeleine vill bo här verkar det inte råda några som helst tvivel om. Nu berättar Herman Lindqvist för Hänt att en separation inte är omöjlig om det skulle vara så att Chris står fast vid att han inte vill bo här. Då finns ju då möjligheten att de fortsätter leva som de gör nu eller att de separerar och bor på olika håll. Det är teoretiskt möjligt någon gång i framtiden, men det vet man ingenting om, säger han till Hänt. Han förklarar även att för barnens skull är en flytt så snart som möjligt att föredra om man vill att de ska få en svensk uppväxt. Och om barnen bor längre och längre från Sverige så kommer de ifrån svenskheten. Nu är de ju väldigt långt nere i arvföljden så det är ju knappast troligt att de någonsin kommer fråga, men det skulle vara konstigt om de liksom inte är riktigt svenska. De är väl redan helt amerikaniserade.